Tja tja allihopa, välkommen till Gretchens hörna med Gretchen, och det är jag som är Gretchen. Jag har faktiskt ett väldigt bra tips till alla er som oftast har lite smink på er och sånt, för det vill de flesta ha, för man vill se väldigt bra ut. Och det här är någonting som jag har lärt mig av min makeupartist Jörgen. Och det har jag väldigt, väldigt nytta av, kan jag säga. För innan jag lärde mig det av Jörgen så ska jag berätta vad jag gjorde. Nej. Inte ens ansiktet var med, liksom. Lille katt, lille katt, det går inte. Börja bara om. Okej. En, två, tre. Lille katt, lille katt, jag kan inte, jag kan inte. Tja tja allihopa, det var det Gretchen här igen, Gretchens lilla hörna. Oj, litet hår. Makeup, makeup! Du får inte skratta så, det kan bli hur roligt som helst, det lilla håret. Är det fortfarande Gretchen på? Hej allihopa där ute, var Gretchen här. Och idag har jag faktiskt ett varningens ord till alla er. Jag har ju många vänner i kändisbranschen som ni ser och förstår. Och jag tog ju en på orden faktiskt. För jag skulle prova det här analblekningen. Jag vet att jag har pratat om det förut, men det är dags att prata om det igen. Den här dialekten är jättekonstig. Tja tja allihopa, det var Gretchen här. Gretchens hörna. Gretchens hörna heter det faktiskt. Nej, vi tar nog om det tror jag. För det. För att jag tror att jag kanske tryckte lite för sent. Så var håret så högt så att jag missade det. Hejsan allihopa, det var det Gretchen här i Gretchens hörna. Och idag har jag ett ämne som ligger mig varmt om hjärtat, och det handlar ganska mycket om feminism. Feminism förstår inte jag så himla mycket mer på egentligen. Därför att det är ju så att männen är ju överlägsna oss kvinnor på många sätt. De är starkare och de är större och de är oftast lite snyggare. I en ganska starkt ljus. Då tycker jag att vi kvinnor får faktiskt ta ett steg tillbaka och stötta våra män lite mer. Det är inget roligt. Lille katt, lille katt, lille katt.